Jag försvarade min rädsla för mig själv med att det är väl normalt, alla är väl rädd för någonting, och jag försökte tackla det så gott jag kunde. Och jag förstod inte att det var någonting som jag inte behövde ha. Jag heter Marita Holmström. Min man heter Mikael. Vi har tre barn och jag jobbar som lärare. Jag har väl alltid haft en viss rädsla för mörker och för en del andra saker. Haft en överdriven rädsla för hundar, för spindlar. Och det var inte så att jag hade upplevt något särskilt skrämmande eller varit med om något hot eller något sånt, utan det var en rädsla som bara fanns där. Det var en period i livet när jag kände att den här rädslan tilltog. Det var som att den växte och blev värre och värre. Mina barn var små, min man jobbade borta under långa perioder. Och jag var ensam ganska mycket. Den här rädslan började påverka mig mer och mer i vardagen. Och jag kunde många gånger välja att själv gå och lägga mig tidigt på kvällen när barnen hade somnat, för att jag inte ville vara vaken och gå och röra mig i huset. Och om vi var ute och lekte, barnen och jag, så istället för att kanske gå till en lekpark så valde jag att vara hemma på gården istället, av rädsla för att kanske möta en stor hund eller något. Min man, han visste ju hur jag hade det, och han stöttade mig. Och han parerade mina rädslor många gånger. Och det kan man ju ifrågasätta om det var bra, men han ville ju hjälpa mig i det här. En gång när vi var hos mina föräldrar så fick jag en obefogad rädsla för att gå i trappen upp till vinden. Och han hjälpte mig med det och följde med mig då. Jag kunde också drabbas av en gastkramande rädsla inför vissa människor. Som en gång i en situation när jag var tillsammans med en. Det var väldigt mörkt och jag började tänka, vem är det här egentligen? Känner jag den här människan? Det var ju inga tankar jag ville tänka, och det var väldigt obehagligt. Jag har alltid läst Bibeln och så också under den här perioden. Men det kom att bli något väldigt speciellt. För när jag läste Bibeln så blev det vissa ord som liksom blev tredimensionella. De kom ut ur texten. Och det var ordet fruktan. Och jag började förstå att det här ordet fruktan som stod i Bibeln, att det var synonymt med den rädsla som jag hade. Och jag började förstå att det här var någonting som jag inte behövde ha. En söndag när jag som vanligt var i kyrkan och jag satt och lyssnade på predikan, så var det som om han som predikade helt plötsligt bytte ämne. Han började läsa en text ifrån Bibeln som handlade om fruktan. Och sen sa han några enkla meningar om att du som har den här fruktan, du som har den här rädslan, du kan bli befriad. Och jag tänkte direkt att det är nu. Det är nu som jag ska ta emot hjälpen. Nu tar jag emot hjälpen, för nu är den här.
Och det kände jag ju också sen när jag kom hem att det var inte där längre, den där rädslan. Några dagar senare när jag skulle gå ut på en promenad så slog det mig att jag inte längre tvekade och tänkte på om jag skulle möta en hund eller inte. Och jag förstod att den här rädslan hade varit som ett paket av rädslor som nu bara var borta. Det var fantastiskt att bli fri ifrån någonting som hade plågat mig så länge. Och jag hade ju inte förstått att det var någonting som jag kunde bli befriad ifrån. Det är ju ganska många år sedan nu, men när jag tänker på det och under de år som har gått så är jag fortfarande lika tacksam och glad att jag kunde få den här hjälpen. Jag sökte mig till Herren och han svarade mig och han befriade mig från all fruktan. Jag tror att det är det som gäller, att sätta sitt hopp till Gud oavsett vad det handlar om.